tänker du på när det är dags att gå hem? Tänker du på alla piggelin du ska få när du tar studenten? Jocke, vad tänker du på när du tar på dig dina rutiga kläder? Wow. Kalle, vad tänker du på när din kompis bredvid luktar fläder? Vill du följa med mig hem och se på min döda hund? Han som var så söt, han som var så ung. Elliot, vad tänker du på när du tar på dig dina vita jeans och dina svarta boots? Philip, kan du hjälpa mig nu? Spela någonting fint på gitarren. Sebastian är en grabb som kan när han verkligen vill. Wow, ge mig några riff. En mörk kavaj med slip.